Hej! Välkommen till Ovan Gymnasium. Hit kan du komma som du är och bli den du vill. Jag går restauranglinjen på Ova. Jag sökte restauranglinjen för jag har varit intresserad i att laga mat sedan jag var liten. Och Ova hade en av de bästa restauranglinjerna. Jag går på teknikprogrammet här på Ova. Så jag vill ha den här matten och fysiken. Men jag vill också ha någonting mer kreativt för att jag skulle vilja bli arkitekt eller liknande i framtiden. Jag går samhäll, så jag är alltid intresserad av hur människor fungerar, men även också en väldigt bred linje. Och skulle vilja jobba som psykolog då. Jag tycker det är väldigt roligt. Folk är väldigt studiemotiverade. Jag tycker att alla får vara sig själva på skolan. Alltså inte bara att de säger att det är så, utan att det verkligen stämmer. Vi ses!